Sollentuna kommun har satsat mycket på idrott de senaste åren. Flera nya arenor har tillkommit. Sim- och sporthallen har också totalrenoverats och flera sporthallar har fått nya golv. I Sollentuna kan du också motionera utomhus året om. Här kan du åka skridskor och skidor, samt bada, åka skateboard, spela fotboll och friidrotta. I Sollentuna finns ett stort utbud av idrottsaktiviteter för barn, ungdomar och vuxna. Mer information om Sollentuna idrott finns på sollentuna.se eller ring oss på 08 57 92 28 91 så hjälper vi dig gärna att hitta rätt.